Ja, Rebecka, stort grattis. Tack så mycket. Ta oss igenom den här matchen. Ja, nej, men det var tufft. Kände att jag blev lite passiv emellanåt, men så fort jag tog kommandot och försökte styra spelet så blev det mer på mina villkor, och det var det som krävdes för att vinna. Vad betyder hemmastödet? Jättemycket. Det var jättekul att det ändå var så många som kom ut och tittade, och man hörde verkligen att man hade publiken bakom sig. Du gick till kvartsfinal, det var en 250-turnering på den tiden, 2015. Vad betyder det att ha nått semifinal i Båstad? Ja, som du sa så var det en 250, men, nej, men det är kul. Jag har ju alltid velat spela bra här i Båstad. Det har varit lite knackigt under många år, så att, det är skönt att vara i semi. Men det är ändå en bit kvar. Vad har du för uppmaning till publiken här i Båstad inför måndagen? Nej, men jag hoppas att så många som möjligt vill komma ut och titta. Egentligen på vilken match det än är så betyder det väldigt mycket för tävlingen när det är många som kommer ut och stöttar. Det är det som behövs, och framförallt vi svenskar uppskattar det något enormt. Och förhoppningsvis så är det ju många barn också som kommer ut och sen går iväg och tränar själva efteråt.